Nu rullar vi. Det är jävligt jobbigt att gå så här. Du är så här lång, lämna över till Anton. Det var bara att vi finner hennes ben. Och du zoomar ut Anton så vi kan sen se hela henne. Så hänger vi med henne dit. Så när de träffas. Ja, men den fortsätter. Du känner att ljuset kom in nu. Ja, jag känner. Ja. Du redigerar den här så att dina effekter kom. Lite mer. Och nu vänster. Otto! Du måste bli lite mer dramatisk. Spring efter! Spring! Åh, så går vi! Spring! Åh, nej! Där kom hoppen!